Flyga. Ja, hej! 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 Så. Och nu var du duktig. Ja. Ja, det var gott. Vad du kan. Ja, vad du kan. Ja. Så. Ska du komma och säga? Ja, det är roligt. Det är okej. Där borta sitter Freja. Ja, hon kommer när hon är klar. Det går bra. Ja.
Vänta, vänta. Oj, oj, oj. Ja, hej. Hej på dig. Hej. Åh, duktig tjej. Och så Svea. Ja, kom. Duktig tjej. Så. Så. Jo, det var gott. Ja. Så. Då var vi klara.